Det där var super, Supergirl! Tack, magistern! Glöm birollen, det här är stjärnan! En komplimang från dig? Det måste vara en dröm. Nej, jag är vaken. Det här fixar du. Sikta på 10. Strunta i det. Du tar dem nästa gång. Du, alla begår misstag. Fråga mig. Men det händer aldrig mig. Jag ser ett misstag som en chans att lära mig något nytt. Domarna, vad ger ni för poäng till det? Du är inte välkommen här. Jag skulle ge -10. Bliss, vad gör hon här? Det här är ingen möte med Korrigar-akademin. Det är dessutom omöjligt eftersom att hon är portad för livet här efter sitt utbrott på domarnas poäng sist. Ni sabbar en perfekt poängsvit! Du måste förtjäna den! Om inte jag vinner, så vinner ingen! Med den inställningen förstår jag varför du portades. Sluta störa mig! Du borde hantera din ilska bättre. Domarna hade fel. Jag begår inga misstag! Jag ser ett misstag som en chans att lära mig något nytt. Det där kallar jag en perfekt 10. Varför hänger du upp dig på poängen? Jag är inte arg på domarna. Jag är arg på mig själv för att jag begick ett misstag. Jag ser ett misstag som en chans att lära mig något nytt. Du måste ha en positiv inställning. Hetsa inte upp dig för allt. Ta mig till Bellrev! Ett långt och glatt peppsnack med Supergirl kanske vore ett värre straff.